Ja, att bli språkvän och att vara språkvän, det berikar livet. Ja. Man får lika mycket tillbaka som det man ger. Ja. Och när man kommer till ett nytt land så känner man sig inte behövd, utan istället så liksom måste man ta reda på allting och ingen vill ha ens hjälp. Mm. Men sen när man känner att man finns i ett sammanhang, så mår man gott i själen. Mm. Och det är samma sak för mig. Ja. Ni har ju blivit min familj. Och jag lär mig också faktiskt utav det svenska samhället en hel del. Ja. Utav de frågor ni ställer. För oss svenskar är ju vår samhällsbyggnad någonting som sitter i ryggmärgen. Vi tar det som väldigt naturligt. Mm. Men som inte är självklara för någon egentligen. Så att ni uppmärksammar mig på sådana saker. Och det är oerhört berikande. Vi pratas ju vid några gånger i veckan. Och vi ses kanske var 14 dag fysiskt. Mm. Någonting sånt, va? Mm. Det beror på vad som händer. Ja. Hon kommer till mig och bara andra kör bil. Det mot resa. Hon lagar mot varandra, hjälper andra. Och det är jättebra för mig. Efter Nema och jag hade träffats första gången så kände vi, nej, vi vill nog vara ihop. Så då var det kört. Jag tittade henne första gången och hon också tittade mig. Och hon frågade mig, Emma, vill du ha? Yes, jag säger. Och hon frågade Karin också. Karin, yes. Träffar en gång och sitter på andra och skrattar. Det är jättebra för mig också. Jag inte förstår egentligen, jag skrattar med henne bara. Hon skrattar och jag skrattar. Det är roligt också. Ja.